Hej och välkomna till Every Fish Count. Det är ju vår ganska nystartade YouTube-kanal där vi är ute och fiskar och har det trevligt. Idag så är vi ute och gäddflugfiskar och vi har fått ganska mycket frågor via kanalen och våra bloggar på vad vi använder för utrustning och hur vi riggar och så vidare. Så vi tänkte vi skulle prata lite om det. Vad har du först och främst för spö när du fiskar gädda, Andreas? Jag kör ju Vision, ett Big Mama oftast. 8,6 fot, klass 9. Fiskar nästan alltid med en intermediate lina, slow-mo. Flytlina ibland. Sjunklina är ju oftast inte att tänka på i våra vatten. Vi fiskar ju på djup på. Varför har valet blivit just intermediate? Jag vet inte riktigt, jag började med det och sen har jag fortsatt med det för det har fungerat bra för mig. En sak som jag inte kan vara utan är ju den här linkojen. Särskilt viktigt när man fiskar med intermediate lina eller någon sjunklina. För att annars sjunker den ner i vattnet och det blir motstånd när du kastar. Ja, just det. Jag har... Ska vi se, sitter jag fast lite. Jag fiskar ju oftast också med klass 9 spö, saltvattensspö har det blivit på senare år, ganska snabba spön. Jag fiskar ibland också med klass 8 och då försöker jag också ha ett ganska rappt spö. Jag fiskar till skillnad från dig nästan bara med flytlina. Det har liksom blivit så, jag vadfiskar mycket också, särskilt kalla årstiden och då är det inte så djupt heller och där jag fiskar gädda är det oftast inte så djupt och det har liksom bara blivit så att flytlinan har blivit min favorit. Vill jag få ner flugan så väljer jag nog att förtynga den istället antingen med en kona direkt eller hantelögon på flugan eller så har jag gjort en egen liten konstruktion. Vi kommer att lägga in en bild på det så att se hur de ser ut. Det är egentligen ett sänke som jag har satt en sån här liten fasta touch i. Jag tyckte att jag hittade inte riktigt såna små förtyngningar i butiken så att då gjorde jag egna. Och jag gav dig Andreas någon också så att du fick testa och det följer väl ut. Ja, absolut. Jag gillar när flugorna på den här jiggande effekten. Och det förstärks ju verkligen med lite extra förtyngning där. Ja. Sen när det gäller flugor så fiskar jag ofta med rena flashflugor. Jag har valt att egentligen inte göra dem så stora och det finns väl en anledning till det. Det var ju så att jag flugfiskade sönder min armbåge för några år sedan och fick gå ner i storlek och fiska med lägre linklasser. Jag märkte att jag fångade lika mycket fisk ändå. Och sen har det liksom bara blivit att jag fiskar med mindre flugor och de är ju lättkastade tycker jag också. Ibland har jag en tail på men oftast inte utan jag försöker också förtynga dem så de får den här jiggande gången vilket jag tycker är förföriskt för fisken. Ja, verkar trigga dem till hugg. Så. Du har ju ofta ögon på dina flugor. Jag fiskar ju i regel alltid med ögon på mina flugor. Dock så kan det bli som på den här att den tappar ett öga då och då också. Men jag fiskar ju generellt sett med lite större flugor än vad Peter gör. Och som sagt har alltid ögon. De är väl runt en 20 cm långa ungefär. Och jag fiskar ofta med tailar också och betydligt större flugor som sagt var. Men ändå väldigt lättdressade, mycket mjukt material som rör sig fint i vattnet. Och ögon som sagt. Och man kan väl säga som en generell regel så är ju större flugor desto tyngre linklass på linan och spöna också för den delen. Så att man följer det.
Ett tag fiskade jag bara med klass 6, men det var när jag hade fiskat sönder min armbåge och fiskade med ganska små gäddflugor då som jag hade bundit. Från början började man ju bara fiska små flashflugor egentligen som kanske var 15 cm. Mm, mm. Och de funkar ju oftast helt okej med klass 6-7. Ja. Och jag kommer ihåg den allra första gäddan jag fick på fluga blev jag väldigt konfunderad över, för jag fiskade egentligen efter havsöring eller ot i en liten bäck, och plötsligt så högg det en gädda på en liten fluga jag hade bundit med bucktail, och tänkte ja, hur fungerar det? Men det är ju jättemånga år sedan nu. Mm. Så att det måste inte vara stora flugor, säger jag då, för att fånga stora fiskar. Stora fiskar hugger på små flugor också. Det gör de jag. Absolut. Mm. Tafsmaterial kan jag visa lite. Ja, just det. Jag kör ju oftast med öglesystem. Och sen har jag ett gäng färdiga tafsar med mig. Beteslås längst ut. Och sen har jag dratt hit en liten rasselkammare här. Som jag satt hit med krympslang. Och en liten ögla här som jag hakar i öglan på min nylontafs som jag har på fluglinan. Nylontafsen är ju ofta som en laxtafs, 0,60-0,70 mm. Och sen kör jag, kan det vara, en meter max vajer. Ja. Jag ser, är det krympslang du har där? Ja, just det. Övergången där. Det är ju krympslang här, ja. Man bränner ju fast, eller bränner ihop själva tafsen här. För den har en liten, vad heter det, coating. Ja, just det, en liten yta där. Ja. Som man bränner fast här och. Sen så för att de ska få för vassa övergångar så drar jag lite krimpslang här också. Det gör jag i båda ändarna. Just det, du tillverkar dem själv? Ja, det gör jag. Vi har väl snarlika uppsättningar. Jag har väl också från fluglina räknat en 0,60 nylonlina som jag har gjort en ögla på. En sån här perfection loop som jag ansluter fluglinan till. I andra änden så har jag valt att ha en sån här knytbar vajer. Jag också gör såna öglor och ögla ihop det. Sen har jag ju istället ett beteslås, en sån här fast touch med lekarna. Det är väl så att man börjar med något och sen så fastnar man i det, och tycker man det är bra så fortsätter man med det. Det finns egentligen inget rätt och fel, utan man får testa sig fram. Så att det finns i de flesta välsorterade butiker där man säljer flugfiskesaker. Mm. Man behöver oftast inte krångla till det så mycket. Jag och Peter som sagt fiskar ju med rätt olika flugor och olika linval, men vi båda fångar ju ganska mycket fisk, oftast. Ja, det har gått bra, både på tävlingar och när vi är ute och fiskar, bara för nöjes skull. Mm. Är det något ni funderar på eller som är oklart, och så bara ställa en fråga till oss. Och prenumerera gärna på kanalen. Så ska vi se om vi inte kan visa några klipp när vi är ute och riktar och fiskar lite faktiskt. Igår. Det är väl lite klipp ifrån den gångna säsongen kan man säga. Mm. Inte bara idag. Så att, vad är det vi brukar säga? Every fish counts. Så, hejdå kompis. Så de står ju här. Ska du låna den där offsetflugan då? Ja, det kan jag. Men gå hitåt så. Ja. Åh, jag ser han. Fan vad äckligt. Han vände bara. Han bara stod så här stilla. Fy fan. Ja, det är något
Det är något speciellt med en sån här fisk ändå. Han kommer så jävla nära dem. Wow. Var han vid fötterna på det? Någonting var vid mina fötter. Fy fan, det var ännu obehagligare. I wanna be lied to as the days go by. A man's just right. And I'm mad ahead of you. That's something I never do as the days go by. A man's just right. Hell's on the way. Grace.
Det är inte samarbete med här. I've made excuses in my life, but never before. Every seems so serious to show me the door. And don't forget, I know you've always been blinded. But a face like mine, you'll never need reminding. And all I am is locked up in this room. I never get a chance to be with you. That's symbolic in so many ways. I've made excuses in my life as I fall in the floor. This just seems serious. You've shown me the door. And don't forget, I know you've always been blinded.
so many ways. Jävla skit. Man hade riktigt med. Kör hulen löst också. Så det gäller att inte ge slacklina. Som jag gjorde. Jävla skit. Jävla hook. Ja, det är skönt att veta att det finns fisk. Där. Kan man göra quick release när man ska fota en massa. Easy come and easy go. Don't you know I'm high?
girls don't wanna be like you, cause the days go by. C'est la vie. A man's just right. And I'm mad ahead of you. That's something I never do, as the days go by. A man's just right. Hell's on the way. I'm feeling great. I'm on to you. Yes, I'm on to you. There's lots of great. Cause I know I've been lied to, as the years go by. My mind's just frying. The math is so simple, but the equation's never known. You sit and fry rather than try. Hell's on the way. Great.